Hej och varmt välkomna och god fortsättning säger vi. Vi befinner oss i Stångebro ishall och Kanal Digital och Comhems elitseriesatsning. En mycket intressant match framför oss. Välkommen hit vår expertkommentator Ingvar Putte Karlsson. Tackar. Vad ser du fram emot den här matchen? Jag ser fram emot en match där det handlar både om slutspelsplats eller nedflyttningsplats. Det är en mycket, mycket viktig match för bägge lagen. Framförallt tror jag att det är viktigt för Malmö den här matchen. Vi ska också prata en hel del naturligtvis om det som hände i lördags då OS-truppen presenterades av Anders Hedberg och Karin Nilsson. Vi ska höra vad dagens elitserietränare här i den här matchen tycker om OS-truppen och Hardy och Hedbergs kommentarer. Vi tar och tittar lite grann också på den aktuella elitserietabellen. Den ser ut så här och det är ju definitivt en måste-match för båda lagen. Ja, men jag tror att den betyder ändå mer för Malmö. För Malmö har inte råd med en förlust till beroende på att de har större förväntningar på sig än vad Linköping har under den här elitserien. Så att, skulle Linköping vinna här idag, då tror jag att det kan börja röra sig lite i Malmö på lite annorlunda sätt. Och bägge lagen möts idag och på söndag. Ja. Och det är väl lite för tätt kanske för att alla matcher ska bli nära, men de här två matcherna kommer att tala om vilket av laget som kommer att vara med på nedflyttningsserien eller i slutspel. Glöm inte att det här är matchen i en pay-per-view-sändning. Det betyder att om du har ett Comhem-abonnemang så beställer du matchen via telefonnummer 020-41-42-43. Två matcher på menyn idag. Vill ni se båda så ringer ni 020-55-00-00 och glöm inte beställningskoden. Är ni Kanal Digital-abonnent så använder ni naturligtvis fjärrkontrollen, trycker på OK och följer instruktionerna. Skulle det bli något problem, vilket vi naturligtvis inte hoppas på, 020 27 00 27 är telefonnumret. Ja, Linköping är ett överraskningslag så här långt i elitserien, men de är också laget med sämst hemma statistik. Man säger så här, vi tycker att det har varit lite upp och ner alltså, men vi upplever nog själva att vi har svårare att möta våra motståndare här än på deras egen hemmaarena. Så alltså, som nykomling så har vi lite lättare på bortaplan, för då är lite mer att kraven på respektive hemmalag är lite annorlunda. Hit kommer lagen mer liksom att försvara sig, bevakar och har ställt större krav på oss att föra matcherna, och vi har gjort det bra i många matcher men inte i alla. Träningsläger i Halmstad, har ni ändrat på någonting inför den här matchen? Nej, det har vi inte gjort. Vi har trimmat man säger, hela vårt grundspel, powerplay, jobbat ganska mycket med det. Vi har ändrat lite våra formationer också, så att nu är det lite speciellt med att börja spela på annan dag då. Det är ju, vi har två träningar bakom oss sen uppehåll, om man säger, va? Så att det är lite svårt, man vet inte riktigt var man står. Linköping och Torgny Bendelin alltså. Och om vi pratar kort bara Putte om det här med den här usla hemmasviten, hemmastatistiken, att det är sämsta hemmastatistiklaget i elitserien. Ja, det är lite märkligt eftersom Linköping nästan är nya i serien. De borde ha ett bättre hemmafacit. Men de kanske inte klarar av trycket hemma helt enkelt. Men det måste man lära sig om man ska vara med i andra slutspel eller kvalserien. Ja, och de som ska lära sig, de är dessa i Linköping hockeyklubb. Det vill säga, här är laguppställningen. Vad säger vi om första femman? Det är faktiskt en väl komplett elitseriefemman. Det finns både spelskicklighet, det finns kraft och det finns mod. Även andra femman mycket, mycket bra. Per Eklund, och det är bra spelare, bra kombinerat. Peter Berntsson är en av de bästa tekarna. Ja, och tredje femman, där har vi faktiskt en debutant som kommer komma in, i alla fall inte i tredje femman, men i matchen. Magnus Gestrin är aktuell. Håller inte riktigt elitserieklass tycker jag. Ja, vad säger vi om några nyckelspelare? Vi tar Linköping. Mattias Axner var inne på. Vad säger vi om honom? Ja, det är en storvuxen back som har mera kvalitet än man tror i spelets idé. Men kanske lite orörlig, men gör mycket bra nytta här i det här laget. Behöver lite mer rutin kanske? Ja, lite mer rutin, men framförallt kanske mer intensitet i sitt spel. Peter Berntsson, den andra nyckelspelaren som du har valt i Linköping. Vad säger vi om honom? En av Sveriges mest underskattade hockeyspelare, oerhört bra defensiv spelare och kanske Sveriges bästa tekare. Oerhört nyttig lagspelare, kanske på väg något ner i sin karriär, men alltså oerhört nyttigt för den här typen av lag. Om vi återkommer till det här med Linköping som lag som har överraskat många,
Det är, till skillnad från många andra elitserielag, nykomlingar, ett ganska väldisponerat lag. Ja, det är det. För att vara nykomlingar är det det. Timrå kanske var lika väldisponerat förra året, men Linköping är mycket bra på det här sättet. Och jag hoppas verkligen att de hänger kvar. För svensk ishockey behöver lite nya lag med lyskraft. Ja, och bortalaget är, om Linköping är lite mer orutinerat, desto mer rutinerat. Och de har inte legat på latsidan under det korta juluppehållet. Nej, det kan man väl inte göra i och med att vi ska spela idag då. Så vi var lediga 3 dagar i varje fall då. Hur har det sett ut inför den här matchen, träningsläger? Ja, vi hade läger och läger va, men vi tränar väl en vecka där då. Man kan inte köra för hårt heller då, utan det gäller ju att ha en bra form när vi börjar om här nu då. I stort sett fullt manskap med undantag av lite små skavanker. Ja, Hannula visste vi skulle vara borta då. Han har ju ett ledband i knä. Han går väl på is om 2 dagar då. Så har vi fått 2 magsjuka här som inte pallar med julmaten, Rydmark och Jocke Lundberg då. Hur besegrar ni Linköping? Ni har haft svårt här mot dem. De har vunnit här. Ja, jag tycker vi hade svårt hemma också. Den här matchen som vi gjorde borta tycker jag var en jämn match. Det var, då var vi bättre än vi var hemma. Hemma var en ren turseger tycker jag. Så, receptet? Ja, det gäller att vara med här första 10. Linköping spelar med en otrolig entusiasm inför hemmapubliken här. Det kommer att gå fort och vara mycket kamper, så det blir en riktig cupmatch. Så det gäller att vara med första 10 och stå upp ordentligt då. Ja, en ödmjuk Pelle Bäckman får man ändå säga. Ja, det var det faktiskt. Men han är lite lurig, för han har ändå en lite recept att hur han ska slå Linköping. Ja, det har han. Jag tror att de kommer att spela lite på kraft faktiskt för att klara det här. Men vad Malmö måste ha igång, de måste ha igång sina ben. De kan inte stå still och spela is. Jocke Lundberg, Rydmark, inte med. Ja, det är största förlusten där är väl kanske Rydmark. Då tappar man konceptet i en femma. Men vi får se om de klarar att ha någon annan att slänga in där. Laguppställningen ser ut så här. Och hoppas vi får alldeles strax. Hur som helst, en väldisponerad första femma. Ja, det är det. De har ju alltså etablerade bra spelare som man inte har fått igång. Och det första och andra femman är mycket, mycket bra. Det finns allt i den, bara man får igång dem också. Om vi tittar på laguppställningen lite grann så är det lite en fuling från Bäckman. Ja, de har knåpat ihop backar och forward lite hur som helst i det programmet de har gett till oss. Så att, det är lite svårt att utläsa exakt hur de kommer ut på isen. Och det kanske också är lite ett spel. Och en debutant även i Malmö idag. Ja, Nilsen från en dansk kille från 1984. Det blir oerhört intressant att se honom. Det är återigen en dansk spelare i Malmö. Tror jag. Vi har nyckelspelare i Malmö också. Vi pratar om Roger Öhman. Ja, en storvuxen back, född 1967, spelskicklig, kanske inte har intensiteten i sitt spel, annars skulle han vara en landslagsman i ishockey. Mm. Sen har vi en gammal bekant till dig också, Fredrik Linka Lindqvist. Ja, en av de största talanger jag har haft, kanske en av de största talanger Sverige har fått fram på 90-talet, men tyvärr inte klarat att ta vi steget över riktigt fullt ut. Vi har någonting som vi kallar för face to face. Det är nämligen 2 spelare som går en match i matchen. Varsågoda mina damer och herrar. Här är face to face. Ja, han är en av de bättre målvakterna i elitserien i år. Ja, Thomas, han är stor och stark och har framförallt ett mycket bra skott. Ja, jag tror att vi måste försöka få folk framför deras målvakt och skymman och låt han ha en jobbig kväll och inte se skotten. Ja, vi ska spela mycket disciplinerat här och ja, jag tror vi kan slå Malmö på det viset. Thomas Sandström, vad säger du om honom? Ja, det är en legend inom svensk ishockey som har gjort oerhört bra PR för vår sport. Sen har han sjunkit lite sista åren här, men det är klart han har spelat mycket match och ambitionen och kraften kanske inte finns kvar 100%. Och vad säger vi om Micke Sandberg? En utav kanske en av de största talangen i svensk ishockey har fått fram som målvakt, som vi snackade om Fredrik Lindqvist, men inte tagit det här steget fullt ut. Jag såg honom på Globen sist mot Djurgården och då var han mycket, mycket bra. Lite förvånad faktiskt att han inte kom med till Moskva i Tre Kronor istället för Andreas Adelöf. Blir det tufft framför mål? Det blir tufft framför mål om Malmö kommer dit. Vi får se om de kommer dit och de har intensiteten och rörelsen som de kommer dit. Glöm inte att det här är en pay-per-view-sändning. Ni som är kom hem abonnenter ringer 020
41, 42, 43. Det finns två matcher att välja på. Vill ni ha båda 0-0, 55, 0-0, 0-0. Kanal Digital. Abonnenterna, ta fram fjärrkontrollen, tryck på OK och följ instruktionerna. Har ni problem så ringer ni 0-0, 27, 0-0, 27. Och nu är det dags för nedsläpp. Christian Andersson och Putte Karlsson, varsågoda. Stångebrohallen som har kapacitet för 4500 åskådare, där vi just nu kan se line-up för Linköping, alltså första femman. Och just nu Kristoffer Nogen på väg och sen Peter Kasparsson, alltså i den startande femman för Linköping. Och ni hör själva Fredrik Johansson. Och därefter är det dags för Mike Helber och stockholmaren, före detta AIK-aren Stefan Gustafsson. En intressant startfemma, Ingvar Putte Karlsson. Ja, mycket intressant. Den här femman håller faktiskt i elitserieklass. Rätt så hög elitserieklass. Och här kommer han ut. Och det drar ihop sig till nedsläpp. Hallen är ju alltid nedsläckt vid såna här presentationer. Ska vi då titta på Malmös startfemma. Givetvis har man ju Andreas Hadlöf i mål och så har man Burakovsky i kedjan tillsammans då med Savri Magic, kanadensaren, och Juari Järvi, inte alls som vi spekulerade, och så Peter Andersson givetvis som back tillsammans med David Petrasek. Så ska det vara. Ja, ja, du kommer i ordning på de delarna också. Petrasek sparkar in pucken i zonen och läggs undan. Det blir ett bra läge direkt, men Andreas Hadlöf kan stöta undan pucken temporärt. Linköping brukar trampa igång ganska bra i matcherna och trycka på alltså inledningsvis. Och det är så man har fått sina fina starter, men har också en tendens att falla tillbaka i matcherna. Just nu ser vi Burakovsky lugna ner spelet en aning och lägger in pucken. Elegant passning fram till Rihjärvi som kom där bakom men fick inte tag i pucken. Stefan Pettersson. Skottet utanför. Via runden och så undan då av Roger Öhman, och så får Linköping börja om. Jerki Sarama som bara lägger ner pucken och den fångar ju Andreas Hagler tämligen enkelt. Fredrik Lindqvist. Och Malmö kan börja om. Jesper Mattsson då, ute på högerkanten. Erke Sarama puss i ryggen där. Det är ett bra läge, mycket bra räddning av Mikael Sandberg som går ner och täcker. Då får vi en 2-mot-1 situation, i alla fall tillfälligt. Och det är ju så när att Linköping kan ta ledningen på den chansen. En ganska mycket bra målchans för Linköping som kom upp där. Ja, Pelle Eklund som gör sin pausfint och kommer runt sin back. Men kommer lite för nära Hadelöf, så han får inte plats att lyfta upp den. Här ser vi Pelle Eklund igen som bryter in framför Andreas Hadlöf. Och skapar också ett mycket bra läge då för Brandon Convery. Och de här två herrarna är ju poängbäst i Linköping, så det här är egentligen deras starkaste line. Poängmässigt sett i alla fall. Byten i lagen då. Van der Gest vinner tekningen. Och Linköping trycker på, som sagt inledningsvis. Nu är den här unga Nilsen inne på banan första gången i Malmö. Dueboje. Så lyfter bara Malmö pucken ner i zon. Då så får Linköping börja om då. Har vissa problem med det, men det blir ju ändå en öppning. När Van der Gest prövar skott. Den tar via Peter Andersson skridsko och ut. Stefan Pettersson. Tappar pucken längs sargen och Malmö kan börja om ett anfall istället då. Jan Hammar lämnar bra till Henrik Malmström som går runt. Får tagen i ryggen. Och
Linköping får slå iväg en icing-puck. Ja, vad säger du om inledningen? Det var ganska tempostarkt med tanke på juluppehållet. Vi diskuterade ju det lite grann innan i studion. Och hade man tempo i benen, framförallt hos Malmö som brukar vara lite trögstartade? Ja, de här första minuterna faktiskt var rätt intensiva. Det var lite förvånande kanske. Jag har vänt också, det har varit böljat fram och tillbaks. Den typen av hockey kanske inte passar Linköping lika bra som den kommer passa Malmö den helt snabbt. Men jag är helt rätt där. Det har blivit en bra öppning på matchen. Bägge lagen kliver också på i anfallszon och spelar alltså inte försiktigt. Det har alltså kommit 3 minuter in här i den första perioden. 0-0 står det mellan Linköping och Malmö. Linköping har haft den hetaste chansen genom Per Eklund. Burakovsky får inte tag i den pucken och så byter ni bägge lagen. Jesper Mattsson jobbar bra på Stefan Myran Gustafsson, håller undan Myran. Stefan Myran Gustafsson igen då. Skottet slinker så nära fram på Andreas Hadelöv. Men det är ingen fart i skottet. Det stannar ju av på försvarande Malmö-spelare. Men Linköping etablerat ett tryck tänkte jag säga. När Malmö får en chans istället genom Jesper Mattsson som kommer där och lämnar över pucken. Och så försöker då Marcus Turesson chippa tillbaka den till Jesper Mattsson. Men då finns det försvarande Linköping-spelare emellan. Mikael Wahlberg, och det är offside. Ja, Malmö överraskar faktiskt lite med rätt så hög intensitet. Malmö som har 3 nog så bra spelare på skadelistan. Eller skadelistan är det svårt att säga om Daniel Rydmark. Han är magsjuk precis som Joakim Lundberg. Men Mikael Hannula som har gjort en riktigt bra säsong så här långt har ju problem med ledband i knät. Han har varit borta ganska länge nu, men han är en bra spelare och saknas givetvis i laget. Daniel Rydmark som är en av lagets bästa tekare är ju också en jobbspost. Ja, det är en jobbspost beroende på att han håller i en hel femma också. Där, så att då blir det lite omgrupperingar i de andra femmorna beroende på att man tappar en spelare på det viset. Hannula har väl egentligen varit Malmös kanske mest positiva spelare under hela hösten. Lyckas inte få undan pucken i zon. Det här är ett riktigt bra läge för Linköping. Och det är just den här femman med Brandon Convery och Peter Berntsson och Per Eklund som skapar de här chanserna. Och det var Brandon Convery som sköt. Det var ett mycket bra anfall och mycket, mycket bra förflyttning av Hadelöv i mål också som hinner med den förflyttningen. Peter Andersson ganska ensam, har inget annat alternativ än att lägga pucken i runden. Henrik Malmström. Ja, det här kan bli ett mycket bra läge ifall Jan Hammar hade fått tag på den här pucken. Men det får han ju inte. Istället Linköping då. Tror du offside? Ja, offside beroende på att han gör en dragning på blå. Han flyttar ut pucken och han har haft den inne över blå linjen en gång. Men Linköpings... Vi ska se den här situationen igen, passningen bakåt. Det är väl Brandon Convery som får iväg ett skott där och Andreas Hadelöv gör ju en mycket bra räddning. Som vi kan se, Andreas Hadelöv som inte var så där riktigt lyckosam i landslaget. Nej, han har inte lyckats i år tror jag, inte så speciellt mycket i Malmö heller. Han ligger väl bara 12 tror jag i målvaktsligan. Men där läser han spelet så att han hinner förflytta sig på ett mycket bra sätt. Alltså, mycket, mycket bra målvaktsräddning i sig. Peter Andersson. Jobbar upp i ryggen på Henrik Andersson. Dagens huvuddomare, Ulf Roberg, väljer att inte blåsa för någon blockering. Det gör man ytterst sällan numera. Ett skott utifrån och det är farligt eftersom det är trafik framför Hadelöv. Magic lägger bara undan pucken och så byter i Malmö och Linköping.
Utvisning tycker publiken när Bylov hockas upp, istället Malmö då. Och som sagt, en intensiv matchinledning med två lag som vill anfalla. Och då blir det öppet bakåt oftast. Ranna Karlsson får inte tag på den pucken och går ut över Sajn och vi ska nedfläpp. Den enda skillnaden så här långt är väl att Linköping har lättare att bita sig fast i anfallszonen än Malmö haft. Här kommer chansen igen för Linköping. Och det är Peter Kaspersson som håller sig långt framme. Wahlberg kippar in pucken i zon och höll på att få tillbaka den också. Det slarvar Linköping och så reder man upp den situationen. Stefan Gustafsson jobbar bra där. Och Johan Norgren. Erkki Saarama börjar om för Linköping. Peter Berntsson. Han som sagt ska hålla ett extra öga på idag. En spelare som du tycker är mycket värdefull för Linköping. Ja, mycket värdefull. Man tittar också nu när bägge lagen får kontrollerat uppspelare från egen zon bakom mål och startar sina anfall. Då ser man att både Linköping och Malmö faktiskt ställer upp i en formation som är så kallad 1-3-1 för att minska isytorna i mittzon. Så man använder samma taktik där. 8 minuter spelat. Offside är det blåst för och vi har nedsläpp utanför Linköpings defensiva blå. Martin Knold. Får börja om i egen zon. Där ställer Linköping till det lite för sig. Genom att välja fel väg ut ur zon. Noll igen då. Ja, det är ganska vågat att spela bakom ryggen i det läget. Som du säger Putte, nu får Malmö tid att ställa upp. En lång icing puck från Malmö. Precis som du sa där Christian, Linköping höll på i egen zon där och ställde till det för sig. Man spelar lite kort i egen zon. Man spelar för korta passningar som Malmö, en Malmö-kille kan checka fast två Linköping-spelare. Precis så gjorde de på Globen när de förlorade mot Djurgården senast. Man hade kanske vunnit mot Djurgården senast om man försöker få lite längre spel. Det är lite superrätta hockey över det faktiskt. Det är den skillnaden från riktigt bra lagen. Och kanske att välja de enkla lösningarna istället för de svåra. Absolut. Kaspersson lägger ner en studsande puck mot Hadelöv. Och så blir det full fart mot målet. Ragnar Karlsson går fram och hamnar i gruff. Och även Magnus Gestrin, alltså den spelare som började säsongen i Linköping och blev utlånad. Jag tror först var till Tranås och sen till Boden och nu har de kallat hem honom. Och det är väl klokt det med tanke på skadesituationen. Det kan komma nya skador också. Ja. Men det här är alltså fjärde femman i Linköping som ställer upp nu. Här ser man också klassdomare som inte går in och plockar någon för den incidenten som varit, utan han låter spelarna själva ta hand om det där. Det visar klass på en domare. Skottläge för Kaspersson, han väljer att skjuta också. Så det är ett tufft spel av Johan Bylov och Linköping biter sig fast som sagt va. Ragnar Karlsson gör det där mycket bra längs sargen. Och så får sig Duboye en smäll i ansikt och avvaktande utvisning. På en Linköpingsspelare, hög klubba är det.
Och då har vi matchens första utvisning, 9:42. Och det är väl Johan Bylov som får gå och sätta sig för hög klubba. Johan Bylov där, det är ju nästan en crosschecking tycker jag, ja, i ansiktet på Christian Dueboje. Det är gränsfall faktiskt. Men det är alltså hög klubba, eller high sticking om ni så vill. Och 2 minuter för det. Och nu är det väl inte så att Christian Dueboje blöder också, för då skulle det vara en 5 minuter på det, men det tycker jag inte ser någonting. Ja, han kan få 2+2 här också, men det får han också. Han får 2+2. Ja, då bedömer Rådberg det som alltså lite grövre spel med högklubban. Normala tvåan ger ibland. Det här är ju en tuff utvisning, 2+2 i ishockey. Jesper Mattsson lägger ner pucken bara mot Mikael Sandberg som inte har några problem med den givetvis. Då ska vi se om Miss Red kan etablera något spel i numerärt överläge. Det där är mycket bra spelat. Juari Järvi får vända på fel sida så att säga. Och Linköping klarar av den första attacken. Här blir ju Malmö stillastående på offensiva blå i spel 5-4. Det är ingen bra lösning. Det är så här att Malmö spel numerärt överläge är väl ingenting att yvas över. Man ligger 6:a totalt i elitserien i spel numerärt överläge. Men här då? Peter Andersson. Han har Robert Burakovsky i skottposition som har en mycket, mycket bra bössa. Kan han få till ett skott där? Nej, det är för dålig vinkel att skjuta i. Peter Andersson då. Marcus Turesson. Och det där är riktigt bra. Skottet tar i utsidan. Thomas Sandström. Turesson igen då. Nu är det ordnat spel i Malmö. Peter Andersson till Burakovsky som får pucken på backhandsidan först. Du kan inte vända om riktigt. Fredrik Lindqvist kan inte få tag i den pucken heller. Turesson till Lindqvist, det där är en mycket bra passning. Burakovsky till Turesson igen då. Och där kommer skottet och en bra räddning av Mikael Sandberg som får ner sitt högra benskydd i allra sista sekunder. Mm. Peter Andersson lyfter över från nära håll. Burakovsky igen. Och det här var en bra sekvens, ja, i numerärt överläge för Malmö. Riktigt bra. Kanske fler skott skulle man hunnit med. Ja, något mera kanske. Men det var bra tryck runt målet. Man flyttade in mycket folk så att det var tryck runt målet. Och det gjorde man faktiskt mycket bra. Min nya spelare går Roger Öhman. Offside då. Roger Öhman och David Petrasek. Roger Öhman som vi pratade lite om innan matchen också. Han har ju väldigt bra skott. Ja. Här ser vi skottet utifrån av Robert Burakovsky och Peter Andersson har kommit in framför mål med sin tyngd. Ja, Roger Öhman har ett mycket bra skott. Tyvärr skjuter han kanske lite för sällan, men han har ett mycket, mycket bra skott. Möjligt att det tar lite längre tid också för att komma till avslut med vad han gjorde för några år sedan. Det kommer med åldern som sagt var. Ja. Och här spelar ju Malmö mycket, mycket med Rier, alltså i 5-4. Hur länge han har nu varit inne, alltså hela tiden 5-4. Snart 13 minuter spelat av den första perioden. 0-0 står det alltså Malmö i numerärt överläge. Och än så länge har Linköping trots allt klarat det bra. Magic. Mycket bra passning fram till Peter Andersson som har ju fritt skottfält. Och där ska man väl inte missa mål ens en gång. Nej, han borde sätta den på mål, men han siktade faktiskt lågt i någon av stolparna eller mellan benen. Han gjorde det faktiskt på rätt sätt, men
Han måste ju träffa också. Brandon Convery var här att snappa upp den pucken framför Andreas Hadlöf. Nu är det inte mycket tid att vinka på kvar för Malmö i den här utvisningen. Bara 5 sekunder kvar. Burakovsky skjuter. Fredrik Lindqvist. Ja, de har gått hårt på de här gubbarna. Ja, mycket hårt. Och Mikael Sandberg håller den pucken. Och det skottet som inte var direkt någon kraft i. Peter Hasselblad skjuter. Och 4 minuter i numerärt överläge. Borde man kanske få utdelning i? Man borde nog få det. På den här nivån när man ska vinna sådana här match kanske man borde få. Man ser ändå att det finns en struktur i 5-4 när man får kontroll med pucken i anfallszon. Det finns en struktur hur man vill komma till avslut och ta returer. Så att det kanske kommer i nästa 5-4 läge. Vi får lyfta hatten lite för Linköping då som höjer sig ett snäpp i statistiken att döda utvisningar. Man låg ju alltså på, jag tror det faktiskt var på 12:e platsen eller någonting sånt där av alla lag i Lixen. Och nu har Malmö haft en chans att spela in sig i och med det här numret överläget. Du är Boje. Linköping genom Van der Gest går till anfall. Och det var ju ett tag sedan hon var där nere. Femton minuter spelat av den första perioden. 0-0 står det och Malmö har för ett litet tag sedan haft spel i numerärt överläge i 4 minuter sedan Johan Bylov suttit utvisad för hög klubba. 15 minuter spelat alltså av den första perioden. 0-0 står det mellan Linköping och Malmö och där har vi en hakningsutvisning. 15:23 och det är väl Jan Hammar som ska gå och sätta sig för den. Fasthållning blir det till och med. Nu får vi se om Linköping har ett bra 5-4 spelare. Det är oerhört viktigt i 5-4 att man kommer in i zon på rätt sätt så att man inte behöver flytta om folket utan man i lugn och ro sen där inne kan bygga upp det. Fredrik Johansson. Så jobbar Marcus Turesson bra. Roger Öhman hjälper till nere i sarghörnet. Turesson tuff. Så Linköping har fått in pucken i zon. Precis när jag säger det så lyckas Malmö få ut den. Publiken buar. De vill ha en utvisning till. Det tycker inte jag. Jag tycker att man ska få spela på kropp på ishockey. Det måste vara tillåtet. Erik Johansson kvar på isen för Linköping. Mike Helber. Veteranen. Spelar med kultstatus här i Linköping. Givetvis inne på isen också. Helber. Och så Stefan Gustafsson. Tripping tycker publiken, men det tycker inte upp Råbjär. Nej, absolut inte. Han träffar pucken först och sen tar det på skridskan. Byten då i Linköping. Så full fart framåt av Brandon Conver, det gör han riktigt bra. Och pucken tar utsidan av målet. Här ser man att Malmöförsvararna inte vad heter det, bestämmer sig vem som ska ta han utan därför kan han gå rakt emellan. Brandon Convery alltså. Med ett härligt genombrott. Erki Saarama. Vi
Sarama igen. Och Malmö i fulltalet. När vi har 2,5 minut kvar att spela av den första perioden, 0-0 står det. Leklund. Ska vi vara lite kritiska nu, så Linköping hade faktiskt ingen tanke med sitt 5-4 spel man såg härifrån, att det fanns en tanke till spel och avslut och gå på retur. Det gick lite från höft faktiskt, det här 5-4 bytet. Andreas Adelöv, landslagsmålvakt, som sagt har gått lite trött. Här ser vi Brandon Comrys uppåkning, och som du säger, båda backarna i Malmö, varav en är Peter Andersson. Man bestämmer väldigt still. Ja, man lämnar inte över uppgiften till den andra på ett klart sätt. Så bägge blir tveksamma. Det är ett riktigt bra läge, och det är en fantastisk räddning av Andreas Adelöf som hinner ner på isen där. Matchens bästa chans. I särklass. Burakovsky. Det är problem för Mikael Sandberg. Målet var helt öppet ett tag där. Och så hinner Adelöf ner. Som en fotbollsräddning. Ja, Malmö har svårt i egen zon att hinna med vändningarna som Linköpingsspelarna gör. Mycket, mycket svårt. Här då. Mål! Och det är Stefan Pettersson som kommer in från sidan och avlossar ett... Det är ett maskerat slagskott skulle jag vilja säga till. Ja, den går mellan benen på Adelöven. Men det som är fina med är den överlämningen som spelaren som driver in pucken i zon och åker in, tar hand om sin motståndarback och sen släpper snett inåt, utåt. Så forwarden som kommer bakom kan plocka upp och skjuta mellan benen på Adelöven. Det var faktiskt ett mönsteranfall. Där ser vi överlämningen. Och här ser vi skottet från Stefan Pettersson. Han har... Det går snabbt, trots att det är ett slagskott. Ja. Och det är alltså 18:27 som står på klockan när Linköping tar ledningen med 1-0 över MIF Red Hawks. Publiken givetvis missnöjda. Jan Hammar är tuff och så är det offside. Ska vi analysera situationen en gång till, bara lite kort. Det var alltså en överlämning i zon och Stefan Pettersson. Sen drar han med sig backen i den överlämningen så att han ger yta för killen som kommer bakom. Det är ett stort hockeyspel. Här ser vi Jan Hammars tackling. Ja, det är Råda som avgör den där situationen. Jag tycker inte att den är våldsam, fast de flesta tycker det som sitter runt den här isbanan. Kristoffer Norgren som får sin tryckare i ryggen av Jan Hammar. Vi spekulerade ju före matchen när vi trodde att Malmö skulle spela fysiskt i den här matchen. Det kommer de nog att fortsätta med, för det är deras möjlighet i den här matchen att spela fysiskt mot Linköpings forward. Stefan Gustafsson, Linköping ner och mer nu när det är mindre än en minut kvar. Den första perioden, skott utifrån, dock över. Berry Richter. Gör det där bra, Stefan Gustafsson får inte in pucken på mål, men Linköping får en ny chans. Och det är 35 sekunder kvar av den första perioden när Linköping har ett visst tryck. Och så slarvar de mot stället på Malmö, då ett öppet läge. Det är mycket bra jobb hemåt av Mike Hellberg. 15 sekunder kvar av den första perioden. Ledning alltså för Linköping med 1-0. Målet av Stefan Pettersson. 18:27 stod det då på klockan. Här skulle jag däremot vilja ha en tvåa, för Hellberg sticker med klubban i livet på Malmö-spelare. Det var den första perioden det. Ledning för Linköping med 1-0. Målskytt Stefan Pettersson, 18:27 i den första perioden, där vi också kan konstatera att Malmö hade chansen att ta ledningen. 9:42 in på den första perioden. Johan Bylov satt utvisad. Där ser vi målskytten för övrigt, Stefan Pettersson. 8 mål har det blivit nu, 13 poäng totalt. Men det är ju Per Eklund som är poängbäst i Linköping, och han visade pigga takter i inledningen
av den här perioden. Sen har han försvunnit lite grann. Johan Bylov satt alltså utvisad i 2+2. 4 minuter alltså för sin höga klubba i ansiktet på Christian Dueboye i den första perioden. 4 minuter fick han sitta och Malmö hade ett bra tryck på Linköpings målvakt. Målvakten Mikael Sandberg som dock fredade målet bra. Dessutom sköt Malmö ganska illa med tanke på de lägen man hade. Sedan 15-23 in i den första perioden då som vi talar om här. Jan Hammar utvisad för fasthållning och Linköping spelnumerärt överläge var väl inte mycket att tala om. Och så målet då för Linköping 1-0 genom Stefan Pettersson 18-27. Och så är då vi kanske kan ställa frågan om det är rättvist eller inte. Varsågod Viktor. Tack för det Christian. Ja, Christian Dueboye, vad säger du om första perioden? Ja, det är ganska tufft där ute och verkar som de flesta är sugna på att köra av sig julskinkan. Jag tycker det är rätt bra fart och vi hade ett powerplay där i 5 minuter. Tyvärr kunde vi inte hänga in någon där. Ja, det är nyckeln till att de vände här. Det var ju sen blev det tryck på er zon istället. Ja, det ofta brukar det vara så. Man går stärkt ur en sån situation när man har klarat av ett powerplay i 5 minuter. Så det då kommer ju de starka ur det. Vad säger du om utvisningen på dig eller på Bylov? På mig? Ja, inte på dig men på Bylov. Ja, jag vet inte. Jag vände mig om och han mötte mig då. Jag vet inte, satt han upp klubban i ansiktet då? Jag tror inte det var meningen från hans sida men ja, jag vet inte vad jag ska säga om det är bra eller vad det är men han fick 5 i alla fall. Det är jag tacksam för. Christian, kör hårt i nästa period. Ja, tack så mycket. Och så har vi med oss alldeles strax också från Linköping, en spelare som har varit väldigt duktig första perioden. Nämligen, vi ska få prata med Stefan Myran Gustafsson. Det står alltså 1-0 till Linköping efter första perioden. Och Stefan, vad säger du om er insats i första? Ja, vi leder ju med 1-0 så vi får vara glada för det. Men vi hade ju 4 minuter boxplay där som vi klarade ut. Det tror jag var ganska viktigt för oss. Det är ett mål efter så att psykologiskt ligger vi före nu. Det ser väldigt bra ut slutet av första perioden. Ni tryckte på ordentligt där. Ja, jag tycker Malmö spelar lite defensivare. Slå pucken ur zon och spelar otroligt enkelt då. Förlorar mycket på bortaplan. Vi märker att de spelar ett enkelt spel nu. Vi får lite mer ytor att komma in där och spelar vi mycket på nedlägg också. Vi har screenat och rullat bra i anfallszon tycker jag. Ni har börjat bra i de flesta matcher just första perioden. Sen börjar ni krokna. Vad händer i andra? Jag tror att det största felet vi gör är att vi slutar spela. Vi slutar våga. Vi går in på någon falsk säkerhet och försöker spela säkert. Men istället så lurar vi oss själva lite grann. Slutar spela hockey och då ger vi mycket mer ytor. Då är vi inte alls lika bra som lag. Tack Stefan. Tack. Nästa dubbla hockeysändning i din TV är första lördagen på det nya året. Vi placerar kamerorna i Kinnarpsarenan där Djurgården gästar HV71 och i Kempehallen där Modo får besök av Frölunda. Lördag den 5 alltså, klockan 14.50. Kom hem till abonnenter, beställer en match på telefon 020 41 42 43. Ange koden för matchen. Eller ring 020 55 00 00 och beställ båda matcherna. Kanal Digitals abonnenter beställer matchen med fjärrkontrollen. Mer information på kanaldigital.se. Händer mycket här i våra elitseriesändningar. Välkommen hit Stefan Jakobsson. Tack så mycket. En legend här i Stångebro. Ja, det ska jag väl inte säga. Men, men din tröja nummer 15 i alla fall upphängd här uppe i hallen. Vad säger du om första perioden? Ja, jag tycker Linköping gör en mycket bra period. Man ligger på bra, stressar Malmös backar och Malmö är svårt att få till något ordnade uppspel. Vad är det felet som Malmö har gjort? Ja, Malmö måste på något sätt hejda Linköping när de checkar väldigt mycket hårt ner i hörnen och fyller på då, så man får lite lugn och ro, kan få lite ordnade uppspel och som jag ser det så är 5-5 så är det helt Linköpings period här. Vad säger Putte om första perioden? Nej, jag håller med i princip. Jag tycker att Malmö ska alltså ta fria ytan mitt i egen zon och spela sig ur därifrån när Linköpings forward kliver på. För att vända spelet och inte spela efter särgerna, för där har Linköping 2 spelare. Och vi har pratat tidigare om det här att Linköping har bråttom ut med pucken från egen zon. Men nu var det faktiskt Malmö som hade problem med egen zon. Ja, Malmö har spelat stationärt i egen zon och har Linköping också lyckats få fast dem.
Och det här ser man att det är skillnaden på rörelsen. De är kvickare Linköpingsforwarderna och får Malmöbackarna att spela ett svårt spel. Men det blir en fri yta rakt framför Hadelöv och rakt upp mitt i banan. Där är det en fri yta varje gång och få avlastning, men den använder man tyvärr inte i Malmö. Vi tittar lite grann på statistiken. Så här ser den ut. Vad säger vi om det, mina herrar? Ja, det är väl... Linköping har ju haft de mesta skotten då, så jag är lite förvånad att det står 9-8 till Malmö då. Men de farligaste chanserna tycker jag har tillhört Linköping. Men det var 5 mot 4 spelet i 4 minuter som gav de här flera skotten från annars Malmö. Hade de ingenting på mål? Nej, ja, de hade faktiskt 2 stycken som har varit något sådär, men annars har det inte varit mycket. Vi pratade lite om det före matchen, Viktor, att Malmö måste komma dit för att trycka också. De har inte kommit dit ännu. De blir det svårt att sätta kraft på också. Du valde 4 nyckelspelare före matchen. Mattias Axner, vi börjar med honom. Spelat bra. Spelat bra tycker jag. Berntsson också, alltså är en oerhört bra defensiv spelare. Mycket, mycket bra. Den kedjan har varit lysande. Ja. Vad säger vi om Malmös dito, det vill säga Roger Öhman till exempel? Nej, jag har problem, alltså intensiteten i egen zon när Linköping spelar runt, då har han problem. Fredrik Lindqvist har varit oerhört anonym. Spelade faktiskt tyvärr stationärt 5 mot 4. Spel när man hade 4 minuter på sig som inte var så begåvat. Fredrik Lindqvist, där finns det naturligtvis mer att ta av för Malmö. Ja, absolut, det finns på Öhman också. Men fortsätter matchen och har den här tendensen, då kommer Linköping att vinna den här matchen. För man spelar kvickare, man flyttar sig, man får Malmöspelarna bli virriga i egen zon. Och det kan avgöra den här matchen. Och det här är ett typiskt scenario för båda de här lagen, det vill säga... Man är trögstartad om man är i Malmö och man är ganska alert i första perioden om man heter Linköping. Och Linköping är en vana trogen att det är full fart från första nedsläpp. Och det är lite av den nackdel man har på hemmaplan också. Att man rycks med lite av den stämning som är i hallen här och spelar lite för vågat ibland. Och det kan straffa sig mot de här lagen som kommer hit och spelar väldigt, så att säga, mycket folk hem. Och det kan bli snabba spelväxlingar då. Jag skulle vilja lägga till en brasklapp, men får göra det, Viktor. Det är att Linköping spelar kort i egen zon, har vi pratat om förut. Och de ställde till det en gång nu också i egen zon. Man spelar för kort och för svårt. Där kan det straffa sig. Där kan det straffa sig. Där kan Malmö skickliga spelare utnyttja en sån situation. Vi har något som heter face to face, det vill säga matchen i matchen, mina herrar och damer. Varsågoda. Micke Sandberg, mycket bra så här långt. Ja, har haft mycket, mycket lite att göra. Med de få chanser i framförallt nummer 1 underläge var han bra. Ja, det var han. Sen har vi Thomas Sandström. Vad säger du om Thomas Sandströms insats så här långt? Han är på mellis. Han är där och inte där. Och så han hinner inte dit i situationerna tyvärr. Ännu i alla fall. Men det är då typiskt för Sandström i den här perioden. Han är lite formsvacken för tillfället. Ja, det är möjligt att det går lite för fort i svängarna för att han ska hinna till alla de situationer han vill vara med i. Ja, och det är naturligtvis en av nyckelspelarna. Det har inte varit så mycket kamp mellan de här två. Vi hade hoppats på mer kamp mellan Sandström och Sandberg framför mål. Det har inte varit så mycket. Nej, därför Malmö kommer inte dit. Det tar för lång tid och då hinner de inte dit. De hade lite 5-4. Peter Andersson var där med en retur som han petade över. Men annars är det dåligt nu bara. Det är inte bara elitseriesocker som är på de flestas näthinnor just nu. Mycket snack är naturligtvis... för det som hände i lördags när Hardy Nilsson och Anders Hedberg presenterade OS-truppen. OS-truppen som ska spela i Salt Lake City. En del väntade namn naturligtvis, men så också några sensationella. Till exempel Mattias Johansson Färjestad. Mattias är en spelare som kanske inte... alla i elitserien vet att det är en väldigt bra spelare, han spelar landslag och så vidare. Men... han har en förmåga att växa ju större uppgifterna är. Och är då en svensk traditionell center som vi inte har allt för många av i Nordamerika. Laget består i första hand av NHL-spelare som väntat. Men han är, dels har han de kvaliteterna och banan att spela på stor rink också. Och de defensiva kvaliteterna har varit viktiga på forwardsidan.
Jag ser det väl hellre att man har pucken och då anfaller man alla fem. Och då motståndarna pucken, då försvarar vi alla fem oss, de som är på isen. Så att, det är klart, man får inte komma till en stor turnering och ha all för dåliga defensiva kvaliteter. Henrik Zetterberg har imponerat, precis som Mattias Johansson, i två internationella turneringar. Och det gav honom chansen, eller? Ja, definitivt. Det han visar upp mot exempelvis Finland i Sweden Hockey Games, det tror jag bara en riktigt bra Mats Sundin och en riktigt bra Peter Forsberg kan komma i närheten av, om de ens kan straffa det. Mattias Johansson och Henrik Zetterbergs reaktion lät inte vänta på sig när Hedberg och Hardy delade ut julklappen som alla hockeyspelare drömmer om. Ja, de blev naturligtvis jätteglada. De var som barn. Det var som man ska vara. Det har diskuterats lite grann här om elitseriens representation i OS. Nu blev det 3 stycken spelare. Och för vår del är inte det ett kriterium på något sätt, utan vi har tagit ut de spelare som vi tror ska forma det bästa laget, 40 kronor i Salt Lake City. Inte var de spelar någonstans. Det blev fiasko för 3 kronor senast det begav sig i ett OS. Men kraven är högt ställda, åtminstone från Hockeyförbundets ordförande. Jag tror att Anders och Hardy kan formulera ett väldigt bra lag. Vi ska ha stora förhoppningar. Det brukar alltid vara bättre att bäsa lite grann, slå i underläge. Är det så att det passar Sverige lite bättre, 3 kronor? Det passar inte Rickard Fagerlund. Jag satsar alltid med min stab på att vinna varje match, och det gör vi den här gången också. Det är väl typiskt Rickard, så han får gärna säga det. Jag tror att det har han sagt så många gånger. Jag tror att han, precis som du och jag, blir mycket nöjd om 3 kronor spelar på ett sätt som gör att han blir stolt, även om inte kommer att vinna. Men han vet en sak, vi satsar på att nå högt upp i de där bergen. Det är inte så mycket förberedelser. Måste vara frustrerande som förbundskapten. Ja, det var väldigt frustrerande från början när man såg programmet. Men jag börjar gilla läget nu. Det är en spelarens turnering. Va? Det är spelare som till 95% kommer från den här spelaren i turneringen. På helt nya villkor. Stor ink, ingen red line. Och de bästa spelarna brukar alltid ha behöva den kortaste tiden för att ställa om sig. Och i slutändan så tror jag också att de bästa spelarna vinner OS. Lagkapten? Mats Sundin. Assisterad av Lidström och Jörgen Jönsson. Formationerna, de håller du för dig själv att ta till? Ja, jag gör det, för att det kan ju ändra så mycket. De här killarna, de har en 20-25 matcher och lika många träningar till det. Så att det kommer falla bort spelare. Eller det kan tänkas att det faller bort spelare, och då vill vi inte binda upp oss eller måla in oss i ett hörn, i alla fall officiellt. Vad säger du om Peter Forsbergs medverkan? Det vet vi ju inte. Vi har då en dialog med honom, och han är ju den viktigaste personen, för det är han som känner sin egen kropp. Det är ingen tvekan om att Peter vill vara med. Han tränar inte på is, men han tränar. Och vi kommer att fortsätta den dialogen, och beslutet blir ju ett ömsesidigt beslut om man kan vara med eller inte. Pirrigt lite grann inför OS? Nej, spännande, jättespännande. Vi känner ju oss som barn själva, och jag har det att få privilegiet, för det är verkligen ett privilegium att få leda 3 kronor in i en sån här turnering. Blir det OS-guld? Ja, det vi kör väl på det då. Det är klart vi gör. Ja. Ja, det är klart det blir OS-guld. Hardy Nilsson, blir det OS-guld, Putte? Nej, jag tror inte att det blir OS-guld. Jag vill också säga så här, att man ska inte gå ut och tycka eller tänka om hur laguttagningen har varit, för den är subjektiv. De här två killarna satsar för att ta ut det här laget. De har gjort ett arbetssätt som de tycker att de ska bygga ett lag. Däremot, lyckas de inte, då ska de få till svar för det. Men före ska man aldrig gå in och säga det eller det namnet, för man har ingen aning om hur de har tänkt. Men lyckas de då? Då ska de vara mycket, mycket stolta för att de har gjort det. Okej. Vad säger du, Stefan? Det är ju namnkunniga spelare, så sagt, som alla andra. Mattias Johansson var en överraskning kanske. Ja, jag håller med här, Putte Karlsson, att de har ju så att säga full insikt i vad de tar ut och spelare, men
med tanke på Peter Forsbergs medverkan eller inte här, så saknar jag kanske spelare som Micke Nylander, Christian Hyselius, som kan öppna upp försvar och göra det lite oväntat. Det finns lite ont om sådana spelare. Men vi vet ju också att det kan bli så. Jag menar, Forsberg kanske säger nej, vilket är ganska troligt. Det kan bli andra skador. Det betyder att det finns möjligheter. Det öppnar upp för andra spelare. Absolut. Då har du Hyselius eller Micke Nylander. I och för sig tycker jag att Micke Nylander har en större potential i den här typen av turnering än vad Hyselius har. Han har både erfarenheten och allt det här. Men sen tycker jag det är mycket roligt att Mattias Johansson från Färjestad är med. För han är oerhört underskattad inom svensk ishockey. Det är verkligen roligt att han kommer. Jag tycker det är jättebra. Höjdpunkter från första perioden ser ut så här. Då tittar vi på Linköpings hetaste chans i början, och det är Brandon Convery som håller på att slå in den pucken på passning av Pelle Eklund. Brandon Convery igen, skott Andreas Hadlöf klarar. Sen spelade Malmö numerärt överläge i 4 minuter när Johan Bylov satt utvisade. Och då fick Peter Andersson det här skottläget. Han siktar men skjuter utanför. Brandon Convery bryter sig igenom 2 Malmöbackar. Publiken tror att det är mål, men pucken tar i sidan utav målet. Och så kommer då målet, det förlösande för Linköping. Stefan Pettersson prickskjuter 1-0, 18-27 in i den första perioden. Ledningen för Linköping. Ja, som ni ser så är det andra matchen som spelar. Frölunda leder borta mot HV och Timrå mot Modo 2-0. Och Färjestad mållös mot Djurgården. Mats Weiderståhl, nöjd efter första? Ja, det tycker jag. Vi leder ju i alla fall. Och framförallt efter de här dubbelutvisningen vi hade, eller 4 minuter, så tycker jag vi spelar bra. Och vad gör ni inför andra? Ja, jag hoppas att vi kan spela så som vi gjorde. Där vi tog lite mer initiativ och var aggressiva och så som jag tror passar oss här på annan plan. Viktigt kanske att vi inte... När vi känner att vi har dem lite i gungning och det inte blir för ivriga att göra nästa mål, som vi blev lite här slut och släppte till ett friläge, utan chanserna kommer. Tack för det, Mats, och över till Christian Andersson och Putte Karlsson. Dags då för den andra perioden. Vi har alltså Linköping i ledning med 1-0 målskytt. Stefan Pettersson, ursprungsklubb Hammarby. Känner du till honom förresten? Ja, jag har faktiskt sett honom träna i Hammarby-tröjan några gånger. Då var han väl inte så framträdande som han är idag faktiskt. Han har vuxit. Och vad ska Malmö göra nu för att vända matchen? Jag tror man ska fortsätta spela enkelt som man har gjort. Men höja, vi tjatar kanske mycket om det, men intensiteten. Det är för lite fart runt pucken i spelet. Det tar för lång tid alltså. Stefan Gustafsson gör det där bra. Han hittar Erik Johansson. Ska vi se om Linköping kan bita sig kvar i zon som man lyckades med i den första perioden. Mike Hellberg lägger pucken bara längs sargen och Burakovsky kan börja om. Icing. Christian Duvoje ser vi där. Om du fick sig en riktig tryckare över läppen. Det kunde ni se också i intervjun i paus här. Att han har fått... riktig crosschecking över läppen av Johan Bylov, alltså det renderade till 4 minuters utvisning. Det var i den första perioden, nu är vi den andra. Jesper Mattsson slarvar. Brandon kommer inne. Mest poäng bäst alltså i Linköping. En spelare som inte visste så speciellt mycket om innan säsongen startade, men han har ju presenterat sig på allra bästa sätt. Ja, han gör ju också en mycket fin genomåkning i första perioden. Kingston kommer han ifrån. Och han har viss NHL-rutin, men så mycket har det ju inte varit. Men mest AHL, va? Mest AHL, ja. Men det är inte fyskan det heller. Nej, nej, klassen på AHL är inte dålig, det ska man ha klart för sig.
Jesper Mattsson går runt. Tappar pucken i helt fel läge. När han ska komma till det avgörande skottet något störd. Brandon Convery då, som vi nämnde nyss. Det där var mycket bra gjort. Av Barry Richter. Det andra transatlantiska inslaget i Linköping. Barry Richter. Ser vi här. Lite ovanligt att se en transatlant som inte spelar så fysiskt faktiskt. Han har inte gjort det ännu i alla fall. Han kanske har de kvaliteterna mer. Men... han är i alla fall Linköpings mest utvisade spelare i alla fall. Det där kan kanske ha så fin plusstatistik. Ja, det är möjligt. Linköping.